1-1 i derbyt. Patrik, målskytt också. Berätta om målet. Vi får en frispark högt uppe på plan och Kalle slår in en väldigt hård frispark och jag kommer först från touch på den och ser den gå in. Känns det skönt? Ja, absolut. Och framförallt att det var ganska tidigt så hade vi chans att göra ett andra också. Och vi gör ett riktigt bra försök att sätta dit andra, men vi lyckas inte riktigt sista. Så det är väldigt synd. Men en poäng är bättre än noll. Första halvlek kändes det lite sådär från vår sida, men ett helt nytt lag kändes det som. Kom ut till andra halvlek. Ja, vi misslyckades egentligen med många detaljer i första halvlek. Framförallt att de fick ta andra bollar från våra anfall alldeles för lätt och sen starta om och börja spela runt. Och när de har bollen i de lägena så är de ett riktigt bra fotbollslag och trillar runt. Och vi får backa hem och vi tappar den här sköna pressen som vi brukar ha. I andra halvlek ser det helt annorlunda och då är vi där direkt hela tiden och då är vi bra. Hur kommer det sig då? Hur gick snacket i omklädningsrummet i halvtid? Ja, det var några detaljer vi ville rätta till. Vid inläggslägen, vid andra bollar och våran press. Gjorde två byten, vi fick in nya fräscha killar och vi lyckades helt enkelt bättre än det. Du ser helt outtröttlig ut idag. Du springer hur mycket som helst. Ja, jag var sugen på ett till mål. Att vi skulle göra tvåan. Det hade varit riktigt skönt och jag är faktiskt ganska besviken att vi inte lyckas. Så är du inte riktigt nöjd med ett poäng här då? Nej, absolut inte. Verkligen inte. De är trots allt kanske lite bättre än oss i första halvlek. Men de får en straff som kändes väldigt tveksam faktiskt. Men de är duktiga. Jag tycker att vi är bättre, så det är tråkigt att vi inte... Hur upplevde du straffsituationen då? Rennie vänder upp och vänder inåt. När han... märker att Moa bryter och att han inte, så det är kontakt med Mange, men jag tycker inte det är tillräckligt för att det ska vara straff. Men som sagt, det var från mitt håll, det är möjligt att det såg helt annorlunda ut. Förutom en poäng då, vad tar ni med härifrån idag? Ja, vi måste ta med oss andra halvveckan och sättet vi spelar där, positionerna vi har och intentionerna vi har. Det är där vi får ta med och det är där vi har siktat på framöver. Vi har lyckats tidigare också, precis likadant med pressspelet. Det är tråkigt att vi inte lyckas direkt i matchledningen.